Waka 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 waka. Word. Hej allihopa! Så idag tänker jag visa er mina hårprodukter och typ så här styling tools eller någonting. Och jag vill bara säga först att ni vet ju att jag inte är jätteintresserad av hår. Jag bryr mig inte så jättemycket hur mitt hår ser ut. Så därför har jag inte jättemycket att visa er. Men jag tänkte börja med mina typ så här plattång och locktång och sådär grejer. Så yes. Först så är det klart självklart att man har en sån här typ hår, vad heter det? Värmespray. Och den som jag har är från Wella. High Hair Flat Iron Spray. Så det är så här. Och jag tycker den är rätt bra. Det enda som jag tycker inte är så bra med är att den luktar väldigt starkt. Förutom typ kemikalier och diskmedel och sånt. Och det vill man ju inte att sitt hår ska lukta, jag menar. den luktar väldigt starkt. Och så det tycker jag väl inte är jättebra. Jag vill gärna skaffa en ny, men jag vet inte hur mycket jag ska köpa. Så ifall ni har en rekommendation, heter det va? Så kan ni gärna lämna en kommentar. För jag skulle gärna vilja behöva ett nytt. Men ja, nu är i alla fall håret inte jättefrissigt och... Alltså den funkar bra liksom. Så ja. Sen har jag då min plattång. Och den visade jag i min... någon av mina frågesynsvideor. Men den ser ut så här. Den är röd och är från OBH Nordica. Jag vet inte riktigt vad den heter, det står inte. Men ja, den ser ut i alla fall. Bara liksom... Så, som alla plattångar är. Och man kan liksom ändra värmestyrkan här. Så den går ändå upp till 230, så det är väldigt mycket. Men jag brukar ha den typ på 150 någonting. Så ja, och den vad heter det? Värms upp väldigt fort också, så det är väldigt bra ifall man liksom har bråttom med någonting. Så ja, jag skulle jag rekommendera den? Nej, jag tror inte det. Jag har väldigt tjockt hår, väldigt mycket hår. Och mitt hår är liksom lite vågigt och det sticker ut väldigt mycket här på kanten. Ifall ni ser här. Men det är väldigt svårt att få det platt liksom hela vägen. Och jag tycker inte riktigt att den här gör mitt hår väldigt platt. Det kanske bara jag som inte riktigt vet hur jag ska använda den. Men i alla fall så som jag har haft det innan. Så jag fick den i julklapp förra året. För jag tror vi köpte den på Ullared. Och jag tror den kostade kanske 150 eller någonting. Så det är inte jättedyrt för en plattång. Och det märker man väl. Så att den inte är jättebra. Men ja. Så jag skulle verkligen gärna vilja och behöva ha en ny plattång. Men det får vi se när jag får det. Måste vi så. Nästa är sån här set som jag fick när jag var typ 10 år. Det är från Philips Beauty. Och det är lite sån här, det är en sån här som kommer först med en sån här grej. Som man kan liksom sätta på olika, så det är bara en sån här vanlig sak, vad man nu kallar det. Och den kommer med, oj jag ska se om jag tappar ut någon här. Med alla de här olika tingarna som man kan sätta på. Så den första är en plattång, och den är jättetjock. Den är inte alls bra verkligen, den är sämst. Sen är det en sån här locktång som man klipper på sig som är lite större. Och sen en som är som är lite mindre som också klipper på så. Och sen en sån här spiralaktig sak. Och där var det lite håret. Jag brukar inte locka mitt hår nästan någon gång för jag tycker det är väldigt svårt och de blir så ojämna och jag vet inte vad jag ska göra. Så jag måste verkligen lära mig. Men då måste jag skaffa en bättre locktång för de där, de är inte bra. I alla fall inte de här, för de liksom, det blir en lock längs ner. Alltså man klipper på den på den här. Och jag har sett ändå många som har haft såna här som blir jättefina lockar. Men den här funkar inte. Och den här trassar inte i håret och det blir liksom bara trassel och typ. Alltså, såna här ska jag nog inte rekommendera. Det finns säkert bättre såna här nu som man kan liksom byta. Men just den här, det finns inte så att köpa den. Den är hur gammal som helst. Så ja. Det är i alla fall mina styling tools. Så nu tänkte vi gå vidare till hårprodukter. Och jag har bara 4. Som jag sa, jag använder inte produkter för mitt hår. Och jag tänker inte visa typ så här shampoo och sånt nu. För ifall ni vill se en video där jag visar typ vad jag kanske använder i duschen. Eller vad jag använder för mitt hår eller någonting när jag duschar. Och för kroppen också kanske. Så får ni gärna kommentera ifall ni skulle vilja se det. Så kan jag gärna göra det. Men nu tänkte jag bara visa lite produkter som jag kanske använder bara för att jag vill ha någonting i mitt hår. Så först är den här som jag pratat om tidigare. Det är min sån här Fudge Ends Miracle Smoothing Treatment for Soft Silky Ends. Och jag älskar den här verkligen. Jag tar den varje dag. För alltså den luktar så gott. Jag brukar alltid liksom precis innan jag ska gå så brukar jag gå till skolan och så brukar jag alltid liksom dra det här i min hår så det luktar så gott. Och det blir så
Silteslent och sådär. Så den här är verkligen jättebra. Sen har jag också en sån här Matrix Protective Hair Oil Shields Against Sand, Pool and Seawater. Och den ser ut här. Och den har jag använt mycket nu i somras. Den luktar typ lite som solkräm. Så den påminner verkligen som man luktar på den. Och jag brukar ta den här när jag typ ska bara gå ut och när man ska till stranden eller någonting. Jag tycker den är bra. Det enda är att den gör att håret blir ganska så här fett och ganska, inte så här liksom glansigt. Men jag menar att man kan känna att den har en massa typ produkter så att det blir typ helt så här. Jag vet inte riktigt hur man ska klara det, men det blir ganska fettigt och aktivt. Så man får inte ta för mycket och ja, men annars tycker jag väl, alltså jag märker inte någon skillnad. Det är inte så att jag bränner håret när jag tar den här. Kan man göra det ens? Jag vet inte. Men ja, den är väl bra, antar jag. Sen har jag också ett hårspray och jag använder nästan aldrig hårspray. Jag vet inte varför, men det blir så himla, säger man, frasigt och sådär när jag använder hårspray. Och jag vet, ja, som jag säger, jag vet inte, jag kan inte hårprodukter så därför använder jag knappt det. Men den jag har är från L'Oreal och det är Infinium Strong. Jag tror jag visade det här i någon annan video. Och en gammal video för typ ett år sedan nästan. Men ja, jag fick den av mamma, jag hade inte hårspray så jag fick bara ta någon av hennes. Och det var denna, så ja. Det funkar väl, det blir ju ganska frasigt. Men ifall man bara tar, jag brukar ta det kanske ifall jag ska göra en så här stram tofs. Så brukar jag spela lite liksom, kan man faktiskt så. Och då funkar det väl, men ja. Men min nästa produkt och den sista är DeFi tror jag det heter. Och det är Beach Bum. Strandrumpa. Texturizing spray for texture, hold and volume. Och jag tror min mamma köpte sån här. Och så kanske fick typ en på köpet eller någonting, jag vet inte riktigt. Men det är typ för att få lite textur. Nej, så kan jag inte. Jag vet inte. Få bara lite volym, kanske någonting jag typ. Jag tror aldrig jag använder den här. Jag vet inte hur man ska göra med den. Så, ja. Men den har jag i alla fall. Ja, jag hoppas att ni gillar den här videon. Som ni märker så kan jag typ ingenting om hårprodukter. Så, I'm sorry. Jag vill verkligen göra mer med håret och typ locka det sådär, men först och främst är jag för lat. Jag har liksom inte tid, jag orkar inte gå upp typ tidigare för att platta hår liksom på morgonen. Och sen hårprodukter, jag vet inte, jag tycker bara att det blir så, mitt hår blir så äckligt och jag vet inte. Men jag vill verkligen bli lite mer bättre på att använda sånt. Och det är kul. Så, det var den här videon, jag hoppas att ni alla gillar den. Ni får gärna kolla i beskrivningen där jag skriver alla mina olika typ Instagram och sånt där. Och sen får ni gärna prenumerera. Jag har nästan 600. Det är helt galet. Alltså jag blir så himla tacksam. Ni skriver till mig på Kik. Jag nämnde ju min Kik i min room tour. Tror jag. Och det är jättemånga som skriver till mig. Det är verkligen jättekul. Jag vill att ni alla ska veta att det är verkligen gör min dag när ni skriver till mig. Att ni typ älskar mina videos och allting. Jag blir skitglad. Och det, jag kan tacka er nog för att ni kollar på mig. Och ja, det, och jag tror, jag har nästan haft min kanal i ett år snart. Det är galet verkligen. Och jag vill tacka varenda en av er där ute som tittar på mig och sätter mig liksom och följer mig på Instagram och allting. Jag kan inte tacka er nog. Och jag hoppas att ni följer med mig ända tills jag inte gör det här mer. Jag vet inte. Jag vill göra det så länge jag kan. Så ja, ni får gärna med förslag och allting. Så hörs vi nästa video. Boogie boogie, I can boogie, yes I can, la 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 la. Jag har ingen aning vad det där var, men.